har sina lokaler där. Och vad är det för typ av samarbete ni har då? Vad gör Bunken Bokar? Bunken Bokar hjälper dem att komma ut på spelningar och få spela. Och vi hjälper dem även med sin marknadsföring och administration. Just det. Ni har, det är väldigt nytt detta, ja. Men ni har ändå fått in ett antal artister i ert stall. Så att ja. Hur har responsen varit från deras sida? Vad tyckte de när ni först drog igång detta? Hur svarade musikerna? De tyckte såklart att det var en jättebra idé. Det gick naturligtvis väldigt trögt i början. Innan de hade förstått att vi fanns. Ja. Men det har väl varit väldigt positiv respons vad jag har förstått. Mm. För vi har pratat med en del av de här musikerna som är där. Och många lägger ju kanske 30-40% på att boka sig, ringa till arrangörer och fakturera och allt det här. Och det är ju väldigt mycket tid för dem. Tid som de då skulle kunna göra musik, skriva musik, uppträda och så istället. Så vi tänker ju att vi kommer in där och liksom gör det jobbet åt dem. Just. Så de kan spela mer och ge mer musik till Göteborg. Är ni musiker själva? Nej. Lite hobby, lite fritid. Men vi har ju Ebba Westerberg då som är frilansmusiker, som är projektledare också. Så hon har ju den erfarenheten, så det är en väldigt tillgång att hon är med. Verkligen. Just det. Det är lite udda tillfälle att dra igång en sån här grej som ett bokningsbolag för konserter och sådär just under en pandemi. Ja, verkligen. Ja, men det vänder kanske, du hoppas eller? Jag hoppas det. Och under pandemin så har det ju varit lite risky så, men vi har ju samtidigt fått tid att lära oss branschen. Eller lära oss branschen lite mer och komma in i jobbet mer och lära känna varandra. Just det. Vi som jobbar. Hur många är ni? Vad är vi nu? Nu är vi ju 6 deltagare och 3 handledare. Just det. Och sen så, och nu finns det möjlighet för fler deltagare att komma in nu efter restriktionerna har släppt, för det har varit lite begränsande. Och nu har vi ju lärt känna varandra, vi har liksom en struktur att jobba efter. Så nu känns det som att nu... Och vi har ju 13 artister i vårt stall redan. Just så att vi har mycket att göra. Ja. Det måste finnas ett jätteuppdämt behov hos både artisterna. De vill ut och spela, men också att arrangörerna vill liksom komma in. Ja. Nu vill vi ha band. Ja, liksom. Det tror jag. Just det. Vi ska nämna också att detta är ett arvsfondsprojekt. Mm. Vad är liksom målet med projektet som sådant? Alltså, målet är ju dels att skapa arbetstillfällen för personer som står långt från arbetsmarknaden. Ge egenmakt, självkänsla, ett socialt sammanhang. Men på sikt är det ju målet att det ska bli ett socialt företag eller ett kooperativ som kan driva det här vidare. För vi ser ju att det behovet finns. Det finns verkligen ett behov för den här tjänsten. Just det. Så det hoppas vi, och det är det vi jobbar för. Härligt. Och nu ska vi få följa med er på er första musikfestival. Ja, det ska vi. Du berättar lite vad det är vi kommer få se. Vi kommer se några inslag från dagen och kvällen. Där vi hade 4 olika band som spelade. Det var Hoj först ut, och sen så hade vi Sylvana Brynnel. Heter hon, va? Sunniva Brynner. Och så Black Cat Bone och Anna-Kajsa Isaksson och Tobias Grimm. Härligt. Men då tar vi och tackar er, och så tar vi och kikar och beger oss till Bunkenfestivalen. Ja. Thank you.
Way, oh, oh.